Hej och varmt välkomna till Sveriges ingenjörers Almedalsseminarium, högskolans betydelse för akademikers livslånga lärande, som vi håller här idag i Visby på vetenskaps- och allmänhets arena för forskning och demokrati. Pernilla Norlin heter jag och jag är enhetschef för analys och påverkan på Sveriges ingenjörer och jag ska leda det här seminariet som också streamas live just nu. Då ska vi se om det funkar med tekniken här, precis. För det är ju så att vi kan se att det förändras mycket nu på arbetsmarknad i samhällsekonomi och många ingenjörer men även andra akademiker vill ställa om för att driva utvecklingen inom digitalisering, inom klimatomställning och inom elektrifiering. Och detta samtidigt som vi har ett helt nytt omställningsstudiestöd som möjliggör för yrkesverksamma att vidareutbilda sig på ett helt annat sätt. Och därför ser vi ett ökat tryck på att gå tillbaka till högskolan för att vidareutbilda sig. Och idag tänkte vi prata lite närmare om hur högskolorna är rustade för att ta emot den här andelen av yrkesverksamma som kommer tillbaka för att kompetensutveckla sig helt enkelt. Och vi har ett välrenommerat gäng som ska diskutera de här frågorna idag. Både från politik, från arbetstagarsidan, näringsliv, forskning och forskningsfinansiär. Så jag kommer presentera er närmare när ni kommer upp på scen allt eftersom. Och det finns ju också chans för dig som sitter här eller som deltar bakom skärmen hemma att ställa frågor som kommer upp i chatten som också ställs till panelen sen. Så passa på att skanna den här bilden. Ni kan zooma in ordentligt så att ni får med den här bilden. För då kan ni ställa frågor sen. Jag låter den ligga kvar lite kort här då. Så att ni hinner skanna in. Så att ni får ställa frågor till panelisterna. Ja, vi kommer att få höra alldeles strax Ulrika Lindstrand presentera en helt ny rapport som vi lanserade förra veckan och som skrevs om på en ny teknikdebatt. Det är denna. Tusentals ingenjörer knackar på högskolans dörr. Utan resurser blir kompetenssatsningen en chimär. Och den ska vi få höra mycket mer om från Ulrika strax. Och man kan avslöja redan nu att vi har ställt frågor förstås då till ingenjörerna om hur de vill kompetensutveckla sig. Och för att ni också ska få värma upp lite grann här på seminariet så tänker vi ställa samma fråga som vi gjorde inledningsvis även till er. Så då är det dags för er att gå in på menti.com. Och här får jag lite hjälp då för att ni ska gå in på menti.com. Knappa in koden 73 58 14 39 och svara på frågan. Tror du att du under de närmaste 3 åren kommer att läsa någon kurs eller kurser vid universitet och högskola? Ska vi se vad ni säger här i publiken om den saken? Ja, snart kan det komma upp några svar. Det är ju flera alternativa svar här då, att man kan svara ja. För det är det här nya omställningsstudiestödet som kommer att göra det möjligt för mig att läsa vidare. Och det är alltså så att du som yrkesverksam kan få upp till 80% av din lön för att läsa vidare i 44 veckor. Under förutsättning då att du stärker din konkurrenskraft eller stärker din roll på arbetsmarknaden. Och då ska vi se. Här har vi svar kommer tickar in. Vi har också, ja, det nya omställningsstudiestödet kommer att möjliggöra 5%. Vi har det här 11 som tycker ja, men omställningsstudiestödet spelar nog ingen roll här. Nej. Ja, det är svar. Det är naturligtvis svar. 12 personer säger ja. 13 nu. 8 här med omställningsstudiestöd. Några nej. Några vet inte riktigt ännu. Ja, men det ser lite likt ut som det ser ut faktiskt för ingenjörerna i gemen. Vi hade 18%
Det var 5% som tyckte att omställningsstudiestödet skulle möjliggöra deras studier. Och då 13 på nästa panel. Så att vi är upp till 18% helt enkelt som då såg framför sig att man skulle studera vidare. Och om man tar det på antalet yrkesverksamma som är 200 000 så blir det ganska många. Och det kommer nu Ulrika Lindstrand, förbundsordförande Sveriges Ingenjörer, berätta lite mer om. Så varmt välkommen upp på scen, Ulrika. Så får du ta vid. Då ska vi se. Då ska vi. Där fick vi ljud också. Finemang. Det är så att det finns ungefär 200 000 yrkesverksamma ingenjörer idag i Sverige. Och vi har en historiskt låg arbetslöshet. Den ligger just nu på ungefär 0,9%. Väldigt tacksamt att vara ordförande för Sveriges Ingenjörer i en sån situation såklart. Och vi är också väldigt glada att vi har fått möjlighet att få igenom det här omställningsstudiestödet. För ni vet att många gånger är det så att när det har gått sämre för företagen så har man inte råd att släppa iväg sina medarbetare på utbildning. Och när det är fullt ös, då har man inte tid. Och ofta är också våra medlemmar väldigt lojala och vill inte heller lämna sin arbetsplats för att plugga eller göra andra saker när det är så fullt upp. Men när vi har gjort den här undersökningen då så kan vi konstatera att det är ungefär 12 000 ingenjörer per år som tror att de kommer att återvända till högskolorna inom de närmsta 3 åren för att helt enkelt kompetensutveckla sig på något sätt och för att känna sig relevanta i den roll de redan har. Och då ska man veta att det är ungefär lika många som tas in som programstudenter, alltså de studenter som typiskt kommer direkt från gymnasiet och läser en traditionell ingenjörslinje. Det är ungefär lika många då som söker en som kommer in på en sån linje per år. Så det här blir liksom en extra kull kan man säga som är rätt så stor. Sen är det också såklart så att alla av de här 12 000 som säger att de vill återvända till högskolan för att kompetensutbilda sig kommer inte läsa en teknisk kurs. Det är inte helt ovanligt att man läser vidare kanske inom ekonomi eller så. Men ungefär hälften säger att de kommer behöva fylla på med teknisk kompetens. Och man ska också veta att de här 12 000, det är ungefär 4 gånger så många som idag redan återvänder till våra lärosäten. Så det är en ganska betydande stor del för våra lärosäten att ta hand om. Och det är liksom inget man gör i en handvändning. Och ska man summera det här lite grann så kan man säga att det är ungefär 40 000 per år som är osäkra eller tvivlar på om de helt enkelt har rätt kompetens för sitt jobb inom 3 år. Så fort går teknikutvecklingen idag, men också konjunktursvängningar. Och vi kommer behöva ställa om helt enkelt. Och vi har ställt då frågor till bland annat KTH, Chalmers, Uppsala universitet, Mälardalens universitet och Linköpings universitet för att se hur redo och rustade är de för att ta emot de här. För det här omställningsstödet börjar ju faktiskt gälla redan i oktober. Och man ska veta att det på många av de här ställena finns jättefina initiativ, ofta kopplat till det regionala näringslivet där man ligger, där det finns kompetenshubbar och så vidare, där man säger att jo, vi kommer ta fram kurser, det kommer finnas här, tror vi, men det är inget som är klart ännu. De enda som har svarat, vi har ambitionen att se till att det finns 100 kurser för yrkesverksamma, det är KTH. Men man har också varit väldigt tydlig med att det här gör vi ur egen ficka med pengar vi egentligen inte har. Vi reder ut det här och nu, men vi har inga långsiktiga resurser till det här. Vi går back på det. Så ska vi kunna göra det här långsiktigt och det ska bli ett rejält alternativ så behövs det andra saker att få på plats. Och en del av det kommer vi prata om i panelen sen, så jag ska inte föregå det. Men helt klart är det så att man har behov av en långsiktig finansiering och en trygghet i att vi kommer få stöd för detta. Så att vi inte går back på den här verksamheten. Eller får tumma på de utbildningar och forskningar vi redan har idag. Vi kan väl också säga som så att när vi tittar på vad det är våra ingenjörer vill framåt. Så för att kunna plugga så säger 60% att ja, vi kan tänka oss att plugga, men då måste det kunna ske på distans. Jag vill inte skriva in mig på ett helår, jag vill inte behöva flytta, jag vill inte bo i studentlägenhet igen. Utan jag vill kunna jobba samtidigt, jag vill kunna ha ett fungerande familjeliv och jag vill kunna lite grann själv välja när jag vill läsa. Det är framförallt spetsutbildningar som jag behöver som kan komplettera det jag redan har. Vill ha sånt som ligger väldigt nära forskningen, alltså i absoluta framkant.
Och det här betyder ju att då är vi beroende av våra lärosäten. Då är det kanske inte så många andra typer av utbildningar som också finns och kan dra ett viktigt strå till stacken i det här omställningsstödet. Men just för akademiker och för ingenjörer i synnerhet så är det den forskningsnära spetskompetensen som man är intresserad av. Man behöver korta moduler, och då ska man också veta att de här korta modulerna, just när det gäller kommer till ingenjörskunskap, så är man beroende av mycket lärarinteraktion. Det är därför de blir så pass dyra jämfört med till exempel inom humaniora, där du kanske kan läsa in mycket själv. Det är också stor skillnad på att läsa en fristående kurs som kanske är för stor och omfattande, eller en MOOC som idag kan vara väldigt ospecificerad och som också våra arbetsgivare har svårt att värdera tyngden i och vad är det man faktiskt har lärt sig. Vi har också sett att uppdragsutbildningar skulle kunna fylla ett behov av det här, men idag är det nästan bara våra svenska myndigheter som använder sig av det, av den enkla anledningen att det är ganska kostbart och man har inte elevunderlaget ute på företag. Det behövs så många personer för att man ska få det att gå runt, att det ser man inte riktigt som ett alternativ, och det är också bra att ha med sig i det här. Det är ungefär 7% bara utav våra företag som väljer att använda sig utav uppdragsutbildningar. Och sen är det här att vi vill kunna börja plugga när som helst på året. Idag fungerar ju våra högskolor så att vi har gemensamma antagningar, sker 2 gånger om året. Det går inte med den snabbrörlighet som vi har idag. Konjunkturerna ändras fort och vi behöver kunna börja nu när vi har bestämt oss och kanske fått möjlighet från våra arbetsgivare att åka. Behövs också kanske en helt annan typ av pedagogik. Och det är skillnad på att undervisa programstudenter som kommer från gymnasiet jämfört med att utbilda yrkesverksamma ingenjörer som har varit ute i sin verksamhet 15, 20, 30 år kanske. Och då kommer vi också in till det här med incitamentsmodellen på våra lärosäten. Vem ska utbilda alla de här yrkesverksamma och hur ska de få incitament för det, att se det som en merit att utbilda yrkesverksamma när de också kan utbilda programstudenter och det här dessutom kanske många gånger konkurrerar med deras forskning. Brett fält, och jag är väldigt glad att vi har en så pass initierad panel som kommer attackera de här frågorna under den här tiden. Men det är lite grann av vad som sammanfattas i den här inte jättetunga rapporten som man kan djupdyka i om man vill. Tack så mycket Ulrika. Jag bjuder upp dig igen sen till panelen så småningom. Och kan jag ju tar säga ett graciöst skutt ner här. Ja. Tack så mycket. Och förstås så kan ni ladda ner den här på Sveriges Ingenjörers webbplats och läsa noggrannare. Men vi har ju fått passningar här till högskolan, så att jag bjuder upp Anna Karlsson Bengtsson, vicerektor utbildning och livslångt lärande på Chalmers. Men även Eva Kjellin, vd KK-stiftelsen, upp på scen. Ja, man får börja med dig då Anna. Vi hör lite passningar här då, vad de yrkesverksamma vill ha, mycket mer flexibilitet, tillgänglighet. Och vi hör att KTH ligger i framkant, men hur ser du från Chalmers sida på detta? Ja, det är jätteroligt tycker jag att det finns mycket tryck på det här ifrån våra ingenjörer, att de känner att de har behov av att vidareutbilda sig och kompetensutveckla sig. Och det är klart att vi har både kunskaper och former för att göra detta. Men vi har det inte i tillräckligt storlek. Vi har inte tillräckligt mycket. Vi behöver möta upp den här stora, jag menar, eran utredning visar ju väldigt tydligt att det kommer att behövas mycket och vi behöver tagga upp våra resurser, och de resurserna som vi har för att möta detta, det är ju våra lärare och forskare. Och där tror jag att även KTH har ett behov av att få utbilda och stärka sin lärarresurs. Vi vill ge utbildning som är forskningsnära. Vi pratar om spetsutbildning, kräver kvalitet, då kräver vi bra lärare, och då måste vi ha forskarutbildade lärare som är nära forskning, och då krävs det långsiktig finansiering för att kunna möta det här behovet. Så det är väl egentligen det vi ser som det stora i detta, att möta omställningsstudiestödet, att möta den ökade kompetensutveckling behöver vi kunna göra genom att kunna utbilda fler med fler lärare. Men står ni redo nu då? För som vi sa, redan i oktober kan de börja strömma in här då. Och hur ser det ut
Hur ser det ut nu då? Om man... ja, men alltså, vi jobbar ju på med att förändra våra former. Vi jobbar på med att dra nytta av det vi har lärt oss under pandemin. Att digitalisera en del utbildning där det passar bra. Att skapa parallellspår till det som vi gör med våra programutbildningar. Och att se till att vi utnyttjar det vi redan gör på bästa sätt. Men att skapa nytt, det tar tid. Och det behöver vi också få möjlighet att göra i allt eftersom. Jag tror också att vi har en tendens att tro att det finns en lösning här. Men vi har ju många olika former. Ulrika pratade om uppdragsutbildningen här innan. Uppdragsutbildningen fyller sin funktion. Fristående kurs fyller sin funktion, men också deltagande i kurser på programutbildningar som vi ger. Vi ger ju nästan bara programutbildningar. Det har sin funktion. Och jag tror att vi behöver hitta den balansen. Sen behöver vi också hitta balansen mellan olika lärosäten, yrkeshögskola, andra utbildningsgivare. Så att det är mycket som vi ska parera här och kombinera ihop på bästa sätt för att kunna möta det här. Och resurser, säger du. Initialt så anslog regeringen ett uppstartsbidrag så att säga för att 2021 till 2023 liksom, att initiera några nya kurser. Ja, just det. Det var ju ett gott initiativ på många sätt, och vi svarade ju upp emot det med att göra en del nya kurser som där vi till exempel gjorde fristående kurs i programmering, Python-programmering eller Python-programmering, som fint heter. Med jättemycket folk som sökte till det här och som såg ett behov av det. Det kan vi göra ganska snabbt när vi har villiga och lärare med lite extra kraft och lite extra tryck. Vi har ju haft en ganska ansträngd situation de sista 2 åren där alla lärare i högskolan har behövt ställa om sin utbildning. Det har tagit mycket, mycket kraft. Så att jag tror att vi just nu befinner oss i en tid där att säga att när vi har extra medel mellan 21 och 23 att säga att nu ska vi bygga lärarkapacitet baserat på det när vi inte vet hur framtiden ser ut. Det kanske är att förvänta sig lite för mycket av lärosätena. Tack. Ja, Eva då, vd KK-stiftelsen. Du finansierar ju forskning och kompetensutveckling. I nära samverkan med lärosätena. Precis, ja. Och i nära samverkan med näringslivet vill jag också säga. Allt som vi finansierar, där är näringslivet också med. Som kravställare, som den som sätter upp önskelistan, som jobbar tillsammans. I forskning så går industrin in med 50%. Vi lägger 50% till lärosätet och näringslivet går in med 50%. När det gäller högre utbildning som vi kan finansiera då, då behöver vi ha ett tydligt behov och samverkan från näringslivet. Och det här har ju vi gjort i 28 år snart som vi har funnits. Och vi har väldigt lång erfarenhet just av det livslånga lärandet. Så jag tycker det var lite synd att ni i er undersökning bara inkluderar de här äldre universiteten och högskolorna som vi inte finansierar, förutom MDU då. För att de mindre lärosätena och de nyare universiteten som vi har i vårt häng, där har vi jobbat väldigt mycket med det livslånga lärandet tillsammans med dem. Och under de senaste 10 åren har vi finansierat ungefär 400 miljoner, 4 000 ingenjörer. Det är mest ingenjörer som går de här utbildningarna, har gått igenom olika utbildningar. Och det vi också vet är att när vi finansierar framtagning av nya program, det är otroligt resurskrävande. Så jag förstår verkligen det här att ni behöver resurser för att klara det här. Men jag tycker det är bra att mycket finns på plats nu av en vilja, en önskan. Det står i lagen, det är tydligt vad vi behöver. Vi behöver klara klimatomställningen, det är väldigt mycket vi behöver för att liksom klara Sverige och klara jorden, vår planet.
Så att vi behöver tänka till och vi behöver utveckla de här systemen som finns. Och ja, som Ulrika sa, antagning.se, det är ju lite yxigt med 2 gånger per år och det är, ja, men det är mycket som inte är färdigriggat än, men inom några år hoppas jag att vi har liksom styrt om och vridit om och fått till det och inte bara ser att lärosätena är en plats som är riggad för min 22-åriga son, utan faktiskt för mig kanske. och andra som behöver förkovra sig. För det är ju väldigt mycket också, som Ulrika sa, att vi behöver komma framåt. Det, konjunkturer ändras, kunskapen ändras, teknikfronten ändras. Så att det, ja, men det är härliga tider framöver där vi verkligen får kavla upp ärmarna och jobba tillsammans med det här. Mm. Ja. Stort tack så länge. Ni får komma tillbaka senare i panelen, men det är dags att gå vidare och höra lite närmare om näringslivets behov. Så att jag bjuder upp Ylva Lagesson. Du är affärsområdeschef Industry på NCC. Mm. Och vad är det? Ja. Nej, men det är, jag är affärsområdeschef för ett av NCCs, och NCC är ett byggbolag, det brukar de flesta känna till. Vi har ungefär 13 000 anställda, så det gör jag. Jag är också långvarig medlem förstås i Sveriges Ingenjörer. Mm. Sen det hette Civilingenjörsförbundet, tror jag. Men nu är jag här, inte för att jag är den som ordnar kompetensutveckling på vårt företag, utan för att jag är den som behöver det. Och jag kom till det här seminariet direkt från ett annat möte där vi pratade om materialförsörjning till byggbranschen, som ni säkert inte heller missat har varit en ganska het fråga. Men det slog mig att det här är ju, det är 2 delar som är absolut helt kritiska för oss. Och för att sätta det lite i sin kontext, så är jag är väldigt glad att vi fick frågan från NCC och byggbranschen att komma hit. Därför att det normala kanske i folks tänkande kring ingenjörer inte alltid riktigt byggbranschen. Hör man talas om att det är en kompetensbrist eller det saknas, då tänker de flesta direkt på hantverksdelen av det. Och att vi ska ha utländsk arbetskraft och vi behöver mer snickare, och vi pratar lärlingsutbildningar. Och allt det där är ju jätteviktigt. Men om man då växlar över till vad faktiskt byggbranschen som helhet är och behöver, också när det gäller akademiker och ingenjörer specifikt, så har vi ett enormt behov. Så det här är en realitet på alla sätt. Om man bara tar perspektivet befolkningen, så har vi på de senaste 5 åren i Sverige ökat med 500 000 personer. De behöver bostäder, de behöver vägar, de behöver skolor, sjukhus, allt. Det kommer behöva byggas bara för att fylla den här ökade befolkningen. Vi har, som någon nämnde här nyss, klimatomställningen. Byggbranschen omsätter ungefär 9-10% av BNP, men vi är ju en stor ansvarstagare och bov när det gäller klimatfrågorna. Så att hela den stora omställningen som behöver göras, vi behöver göra det inom byggbranschen, annars kommer vi inte lyckas. Vi har en ständigt pågående diskussion kring produktivitet och att vi är liksom tillbakalutade och inte i framkant. Vi behöver jobba med digitalisering, vi behöver få in modern teknik, vi behöver jobba med prefabricering, industrialisering. Allt det där ställer enorma krav på våra ingenjörer. Kommer ni kunna vara tillräckligt tydliga med vilken kompetens ni behöver? Det är en väldigt, väldigt bra fråga, och vi har ju en så här ständig sjuka i byggbranschen att en väg- och vatteningenjör kan göra allt. Det spelar liksom ingen roll om det är att stå och kommunicera på ett seminarium eller det är att lära sig artificiell intelligens eller allt som har med hållbarhet att göra, så kan en väg- och vatteningenjör göra det. Nej, det kan vi ju inte. Så att det är en stor fråga för oss just nu. Hur ska vi i en bransch som redan har en stor kompetensbrist också attrahera alla de här specialkompetenserna som krävs? Vi behöver släppa ifrån oss lite av det här och bjuda in andra typer av experter, specialister också. Just det. Och då behöver ni också släppa ifrån er ingenjörerna så att de har tid att kompetensutveckla sig. Det behöver vi göra, absolut. Mm. Och då behöver vi de här flexibla lösningarna. Just det. Ja, jättebra. Tack så mycket, Ylva. Du kommer tillbaka om en liten stund.
Jag bjuder upp Fredrik Kristensson som är utbildningspolitisk talesperson för Centerpartiet, och du fanns med när januariavtalet diskuterade och kom överens om att man skulle låta parterna förhandla fram en bra lösning för arbetsmarknaden och för kompetensutvecklingen. Hur tycker du då att det här liksom ser ut att fungera idag, och när du har också läst rapporten och hör inputen, och att liksom det behövs resurssättas ordentligt för att fungera framgent? Vad har du för kommentarer? Börja inledningsvis med det nya Saltsjöbadsavtalet, hur välkommet det är att det nu är på plats och verkligen skapar förutsättningar för flexibilitet, människors möjlighet för livslångt lärande och inte minst omställningsstudiestöd, som jag själv har varit involverad i de diskussioner och förhandlingar till, att det nu äntligen kommer till plats i höst. Och då är det också väldigt välkommet att då tar den nästa diskussionen vid, som jag tycker Sveriges Ingenjörer visar med den här rapporten. Men hur ska vi se till att vi har ett utbildningsutbud som faktiskt möter det behovet som finns på arbetsmarknaden i såväl privat som offentlig sektor? Och där ser ju vi från Centerpartiets sida att det finns ju ett antal behov av reformer för att skapa förutsättningar för lärosäten att möta såväl studenternas efterfrågan som arbetsmarknadens behov. Dels handlar det om de utbildningsinsatser som vi gjorde under pandemin som omnämns här, och det var ju egentligen ett läge där där industrin bromsades in, eller Sverige bromsades in i ett läge av pandemin. Det blev människor som permitterades, och då såg vi till att i de förhandlingar med budget säkerställa ett antal resurser för livslångt lärande kurser. Och flera lärosäten gjorde det väldigt snabbt och fick utbildningar på plats, inte minst inspirerade av KK-stiftelsens och andra arbete sedan tidigare. Och där har det också varit välkommet att de här utbildningarna har fortsatt nu även i ett läge efter pandemin, för de kommer vara viktiga framåt, men det kommer ju behövas mer. Dels så är vi öppna för just det här med särskilda resurser, men på lång sikt så är det ju resursfördelningssystemet som behöver göras om för att faktiskt innefatta både grundutbildningar som är bra, men också möjligheten för livslångt lärande. Jag tycker det som kom upp tidigare här och pekas på från flera är ju antagningssystemet. Hur gör vi det tillräckligt flexibelt för människor att faktiskt kunna ha mer flexibilitet när man ansöker och startar utbildningar? Jag tycker också att det finns ett behov av att fundera på hur, med utifrån ett resursfördel, hur säkerställer vi profilering? För lärosäten har ju olika styrkeområden inom olika områden, och hur det kommer fler människor till del. Det kan dels handla om att möjligheten till distansutbildningar, möjlighet att läsa på olika lärcenter. Och då är det viktigt det som har lyfts tidigare när det gäller pedagogiken utifrån yrkesverksamma, men inte minst utifrån den digitala pedagogiken, som jag vet. Jag noterar att studentorganisationerna är här och har lyft just hur pedagogiken skiljer sig helt enkelt åt när det är utbildningar på digital nivå, inte minst då för yrkesverksamma som kanske har varit borta från högskolan en period och arbetat. Så där finns det ju flera delar och flera reformer att genomföra. Mm. Ja, spännande. Jag ska faktiskt låta dig få komma tillbaka, eller mer kommentarer får bjuda in i panelen sen, men du kan få stanna kvar lite, för nu har vi fått höra från flera talare alla synpunkter, och nu vill vi även höra era. Så gå in igen på menti.com för att svara på ytterligare en fråga. Vi har en kod där också, 73 58 14 39. Så klicka in den. Och då är alltså frågan: vilken anser du är den viktigaste åtgärden för att högskolorna ska klara det livslånga lärandet? Och det är någonting vi kommer att lägga in dina svar till politiken, även till lärosätena och till näringslivet och till en forskningsfinansiär. Så nu ska vi se. Passa på. Lägg in det ni tycker är viktigast. Vi har hört att det är resurserna förstås. Nya incitament. Och tomt. Tomt från er. Här på plats och online. Ni får gärna fylla på med något svar där. Ja. Nu börjar det dyka upp lite, ja. Exakt. Det behövs pengar. Det är det som sticker ut, va? Pedagogisk utveckling, relevant utbud, distansutbildning, koordination med till exempel YH, prioritering, samverkan, högre lön till lärarna, finansiering.
Ja. Ja, men jättebra. Det här är ju frågor som vi nu ska diskutera lite närmare. Så välkomna upp hela panelen. Ylva, Ulrika, Anna och Eva. Välkomna upp. Så ska vi se. Det som ligger störst är ju alltså finansiering, resurser, pengar. Ja, jag tycker det egentligen kopplas tillbaka direkt till politiken faktiskt. Hur, ja, resurserna här, det var det här första initiala liksom, resurstillskottet där 21-23, det är redan slut. Man går back på utbildningarna, har vi hört. Hur ser det ut framgent? Nej, men som sagt, vi är ju öppna för att det kan finnas behov av att göra ytterligare satsningar. Jag tror dels så har ju lärosätena idag ett uppdrag med livslångt lärande. Vi behöver se till att skapa förutsättningar för dem att faktiskt kunna allokera resurser till den här typen av kortare utbildningar för att möta yrkesverksamma. Vi behöver se till att göra det med bibehållen kvalitet. Jag noterade forskningen där. Det har ju varit ett problem med vissa utbildningsutbudssatsningar som har gjorts under de senaste perioderna, att man inte har haft disputerad personal att kunna möta de studenterna som kommer, och därmed har kvaliteten varit bristande. Så att, då är det ju viktigt med basanslagen för forskning så att man kan ha fler doktorander, fler forskningsutbildade. Att resursfördelningssystemet fångar upp det. Att vi också har bättre samverkan mellan lärosäten. Men det är klart att resursfördelningssystemet är en viktig del. Vi från Centerpartiets sida har ju föreslagit att man tar bort prestationsbiten i resursfördelningssystemet för att ha endast utifrån helårsstudenter och skapa mer flexibilitet för lärosätena. Jag kom från en tidigare panel där man pekade på att ungefär hälften var utpekat från statens sida i vilka utbildningar som ska vara utifrån att möta samhällets behov. Och där tror jag på en mer flexibilitet, men också en bättre dialog mellan lärosätena och regeringen. Mm. Ja, jag kopplar tillbaka till Ulrika. Du har fått inspel nu också från alla på rapporten helt enkelt. Och, ja, jag tänkte höra ditt resonemang från det du har hört. Man kan väl konstatera att det finns ett stort landskap av olika möjligheter för fort- och vidareutbildning, och vi behöver bättre förstå den bilden och lära oss använda den på rätt sätt. Och här handlar det ju också kanske att vara tydliga utåt. Hur hittar jag mitt utbildningsutbud? Hur vet jag som företagare eller som generaldirektör för en myndighet och för mig som privatperson? Var hittar jag det här utbildningsutbudet? Det är inte jättetydligt idag. Det finns en hemsida som heter kompetens.nu till exempel. Men det finns väldigt mycket mer att göra där i att synliggöra det här utbudet som vi hoppas ska bli jättestort så småningom. Just det här med samarbete mellan lärosätena, jätteviktigt så inte alla sitter och uppfinner hjulet en gång till. Det finns ett jättefint exempel på det som heter Ingenjör 4.0 som är just korta moduler man läser på distans digitalt. Där är det 13 lärosäten som samverkar i det, och det leds av Halmstad. Det är ett jättefint exempel på hur man kan liksom lägga sig i spetskompetens där varje lärosäte bidrar med precis det de är absolut bäst på. Men på så sätt fördelar man också risken när man sätter upp de här kurserna, och det blir inte riktigt lika tungt heller. Så det tror jag är en modell man kan titta på och skala upp och också använda till andra utbildningar, inte bara ingenjörsutbildningar. Jag tänker också på att det som har kommit upp handlar mycket kring flexibilitet och också samverkan. Jag tror att man också kan bli bättre regionalt att samverka kring vad är det för typ av utbildningar vi behöver i den här regionen. Prata liksom sinsemellan. Det kan vara med hjälp av handelskamrar eller med science centers där man samlar ihop vad är kompetensbehovet, och på så sätt kan man skräddarsy utbildningar som kanske kan gagna flera i det området. Det tror jag kan också vara en bra lösning. Lite grann när jag lyssnar in vad ni har sagt. Mm. Jag tror jag stannar där för jag ska spara lite till slutordet också kanske. Ja, just det. Ja. Jag ser här också förankring hos industrin, och du vinkade också, Ylva. Ja, ja, absolut. Och jag tänkte faktiskt på två saker där. För jag tror, det här kan vara fel och det finns säkert på lokal nivå väldigt tajt. Det nämnde ju någon av er också att det kan vara väldigt tajt. Men jag tror att Sverige skulle må bra av en mer strukturerad, systematiskt, alltså att man verkligen lägger på ett ansvar, att man jobbar tillsammans med näringslivet. Inte bara så här lite samverkansforum och undersökningar som man gör.
För jag kan också höra att det kan finnas ett litet glapp här. För vi pratar ju om de här spetsutbildningarna forskarnära som ingenjörerna gärna vill ha. Ingenjörslikt att vilja ha det förstås, för det, sån är man ju. Men jag tror att det finns en ganska stor bulk av lite enklare utbildningar som man behöver bygga på med också. För har man då 25 år eller 30 år och man ska fortfarande jobba 20 år och man behöver fylla på med det här nya som kanske inte är så jätteavancerat, men det är en bra bit ifrån det du själv läste för väldigt många år sedan. Den tror jag att man faktiskt skulle kunna också tillverka lite billigare och göra öppen på ett annat sätt. För den här spetsforskarnära, den är jätteviktig och den är också ganska kostsam. Så att ett ökat faktiskt systematiskt kravställande, och det finns i andra länder, på att man måste jobba på det här sättet, tror jag ska kunna föra oss både lösa lite finansiering men också se till vad är det verkligen vi behöver i näringslivet. Mm. Eva, du vinkade. Ja, jag vinkar. Ursäkta. Vi kommer ha ett seminarium här klockan ett och då har jag med några fler industriparter. Och då, när man pratar med näringslivet så är det ju... ja, vi vill ha, vi behöver, vi måste hänga med och sådär. Men sen har man i näringslivet inte varit sådär supersystematisk. Men där ser vi också en förändring nu. Att det är tydligare kravställande från chefer att du behöver gå det här för att få svart bälte eller någon annan färg på bältet. Och du behöver examineras. Så att man jobbar mer systematiskt. Och jag, på något vis känns det som det ligger i luften att mycket finns på plats. Men nu måste vi städa upp, skärpa till det, få det att funka bra. Så att ja, de som jobbar i näringslivet kan lätt förstå vad som behövs. Och det ska finnas tillgängligt på olika nivåer och på olika sätt. Men även jag uppmanar näringslivet att kliva in och ta ett större ansvar. Och inte bara prata utan också walk the talk. Mm. Ja, Anna? Ja, men jag blir jättepositiv till det här med näringslivets intresse. Och jag måste säga att på Chalmers så har vi ett oerhört gott samarbete med våra strategiska partners inom näringslivet för att just ha den här diskussionen. Vad behövs? Vad vill man ha? Vad kan vi ge? Och hur kan vi jobba tillsammans? Vi har precis nu slutfört en kurs med deltagare från ett av våra stora företag i Göteborg, våra programstudenter och en lärare precis i forskningsspets på Chalmers. Och den här treenigheten med nya unga erfarna inom industrin och lärare som faktiskt kan jobba tillsammans. Det är ju ett sätt att föra det här vidare ganska snabbt utan egentligen ökade resurser. Så att på det viset så kan man ju börja, men vi måste fortsätta på den vägen, vi måste bygga ut det. Men det finns ju sätt att göra det här. Så att, sen tycker jag också flexibla lösningar på utbildning, absolut, men också flexibla ingenjörer. Ingenjörer som faktiskt lär sig många olika saker så att man kan fylla, så att en väg- och vatteningenjör faktiskt kan allt. Ja. Mm. Tack. Ja, tackar. Vi har fått en fråga från chatten. Kolla här med Lotta att du kan presentera den. Ja, det är egentligen två frågor som jag slår ihop lite grann här. Som båda handlar om resurser. Och den ena är utbildningsersättningen för naturvetenskap och teknik har inte hängt med i kostnadsutvecklingen på 2000-talet. Till skillnad från humaniora. Är det inte dags för en återställare? Det var ena frågan, eller konstaterandet kanske man snarare ska säga. Men sen har vi också fått, vilka undanträngningseffekter för ordinarie studenter ser ni att omställningsstudiestödet får om lärosätena inte får förstärkta anslag? Egentligen politiken som ska svara. Ja, jag kan börja, det kändes riktade till mig båda delarna. Om man...
om man börjar med frågan om undanträngningseffekter så är det ju beroende på hur vi faktiskt satsar på högskolan. Det är ju där i grunden det påverkar. Sen så vill jag ändå poängtera att med det här omställningsstudiestödet så skapar det förutsättningar för nuvarande studenter att faktiskt få möjligheter när de har varit i yrkeslivet 8 år sen att faktiskt fylla på sin kompetens. Det där är superviktigt tror jag framöver och inte minst när man ska kanske arbeta under en längre tid. Men det är klart, det är en sån fråga att ta med. När det gäller utbildningar som har tappat resurser så skrev vi från Centerpartiets sida en debattartikel där vi la ut texten för vad vi ser för reformer framåt. Då var ju en av de delarna att faktiskt göra särskilda kvalitetssatsningar på de utbildningar som har halkat efter mest. Det har ju halkat efter på många områden vill jag säga. Jag skulle nog till och med också, trots att jag står här, också konstatera att det nog snarare är lärarutbildning och liknande som har halkat efter mest. Men det är klart att vi behöver se till att de utbildningar som har halkat efter, att det kan göras kvalitetssatsningar. Men då behöver vi också se till att det finns utbildade lärare, vi behöver se till att det skapas förutsättningar. Men då är ju såklart resurserna viktiga och då är det de utbildningar som har halkat efter mest som är prio för vårt parti. Mm. Ja. Anna? Mm. Ja, nej, jag går inte in på det här med utträngningseffekten för det löstes väldigt bra här. Men det här med prislappar... Absolut, NT-utbildningar blir dyrare och dyrare. Vi får dyrare infrastruktur, det blir mer kostnadskrävande på alla sätt. Men det man kan börja med det är ju att stryka produktivitetsavdraget på 1% varje år som urgröper vårt anslag och som gör att vi får mindre och mindre pengar hela tiden. Där har vi ett stort problem som gör att vi inte kan hålla samma kvalitet i längden, riskerar vi. Så det skulle jag vilja skicka med. Mm. Eva? Ja, men jag tänker det här på med undanträngning. Det är ju lite, vem är högskolan och universiteten till för? Det är också det, vad har vi för mindset där? Är det för ungdomsstudenterna eller är det för hela befolkningen? Och är det för att skapa det långsiktiga välståndet för Sverige? Och jag tycker det senare då. Men så att jag tycker att vi behöver ha det mindsetet att det är en institution som finns för alla människor i olika delar av livet där vi förkovrar oss. Och det kommer bygga välstånd för oss alla. Men det vi ser när vi finansierar såna här utbildningssatsningar på högre nivå som vi har gjort väldigt mycket då från KK-stiftelsens sida, det är att man också får in studenter som lär upp de ungdomsstudenterna och även vice versa kan man ju lugnt säga att ungdomsstudenterna lär upp de äldre då. Och lärosätena får fantastiska samarbetspartners som har en fot inne på lärosätet och kan fortsätta vara en del av hela lärosätets utveckling och forskning så att det blir mycket vinster av det här. Mm. Mm. Tack. Ja, tack. Nu tänkte jag, det börjar dra ihop sig mot slutet här. Jag tycker att det kan vara intressant att höra vad ni tycker om den här frågan. Alltså om ni får lyfta en enda åtgärd för att högskolorna ska klara det livslånga lärandet, vad skulle det vara då? Kort med en motivation. Vi börjar det här med dig, Ylva. Mm. En fråga som vi faktiskt inte har pratat om som hänger ihop med det livslånga lärandet det är ju förstås hur ser vi till att det faktiskt börjar ungdomar på ingenjörsutbildningen och vad kan man ha hur kan man styra det? För idag har vi ett finansieringssystem som kanske inte 100% stöttar utan det stöttar mer vad du vill läsa snarare än 100% vad faktiskt vi näringslivet och Sverige behöver. Så att jag tror att vi behöver titta på det första steget också för att skapa attraktivitet. Och hur styr vi de delarna? Finansieringen, viktig. Mm. Tack. Fredrik? Ja, jag tycker nuvarande princip med att både studenternas efterfrågan och arbetsmarknadens behov är viktiga delar. Men en fråga kopplat till reformer för livslångt lärande skulle jag säga reformera resursfördelningssystemet. Det är det som kommer att spela störst roll på längre sikt. Mm. Mm. Ja, då har vi Eva. Ja, jag håller med båda två. Men jag tycker också att mindset-förändringen behöver komma till. Mm. Då har vi Anna. Ja, det är så mycket man vill säga. Men att ge oss möjlighet att utbilda många ingenjörer med fortsatt bibehållen och högre kvalitet på olika sätt. Och det är mycket som krävs för det. Mm.
Tack. Det var ett fantastiskt slutord, Anna. Jag tycker det summerade väl vad vi har pratat om. Ja. Jag skulle väl vilja lägga till en liten bit kopplat faktiskt till vad vi har sett under pandemin. Här hade vi som nation världens chans att utbilda, fort och vidareutbilda alla de som gick hemma på korttidspermittering och kanske byggde altaner eller spelade golf eller hittade på annat trevligt under den här tiden. Vi tog inte den. Tillväxtverket meddelar att det är hela 3% som passade på att vidareutbilda sin personal. Det är beklämmande. Och här innebär ju det då att vi måste, dels måste vi få det här med korttidspermittering på plats ordentligt så vi tydligt vet vilka regelverk som gäller ifall Gud förbjuder det skulle hända igen. Men också att vi på företagssidan blir bättre på att kompetensplanera. Vart vill vi vara om x antal år? Hur tar vi oss dit? Vad är det för typ av kompetens vi kommer behöva? Inte enkelt, men det är ett jobb som måste göras. Stort tack. Ja, vi från Sveriges Ingenjörer kommer förstås fortsätta bevaka frågorna om livslångt lärande och ta fram fler rapporter framgent. Både för att se vad ingenjörerna vill, hur de vill utbilda sig och vilka utbildningar som också anses vara attraktiva, men också följa upp resurstilldelningssystemet och så vidare. Ja, så att, men gå in och ladda ner rapporten som finns nu. Läs mer där. Ska jag säga ett stort tack till alla som er som var med nu i panelen. Och vi kan också tillägga att vi har satt in en symbolisk summa på Ingenjörer utan gränser som tack för er medverkan idag. Tack också till dig, Pernilla, som har modererat oss. Och tack till alla er som har suttit och följt oss över webben. Tackar.